Erika Perssons romans rykte stoppas från att svara, ombäddat. Gunilla Persson gick till finalkval under lördagens Melodifestivalen. Under efterfesten fick Hänt ett snack med dottern Erika Persson, som talar ut om frågan hon inte får svara på. I år tävlar vår allas Hollywoodfru Gunilla Persson, 65, i Melodifestivalen med sitt bidrag i Vondtjake, Lala Gunilla. Under lördagens deltävling stod det klart att Gunilla knep en kvalplats, vilket innebär att hon fortfarande har en chans att kamma hem segern. Detta till trots att det såg mörkt ut där ett tag, så hon behövde rullstol för att ta sig runt. Ja, det är ju nämligen så att jag har legat på sjukhus i 4 dagar. En morgon kände jag att hela rummet gick runt som i cirklar. Den här yrseln gick inte bort, så då blev jag inlagd på sjukhuset. De tog alla möjliga tester, men det är inget farligt i alla fall, förklarade hon i TV4:s Nyhetsmorgon bara dagar innan tävlingen. Gunilla Perssons dotter Erika om sin mammas framträdande i Melodifestivalen. Med sig till Sverige hade Gunilla sin dotter Erika Persson, 21, som Hänt stötte på i nattsuddigt på Mello efter festen. Jag var jättenervös innan. Jag bad och försökte manifestera att det skulle gå bra för henne, berättar Erika och understryker att hon är väldigt stolt över sin mammas framträdande. Det var jättebra, säger Erika och visar med handen att får 5 poäng, av 5 möjliga. De som följt Gunilla kan också se att även Erika håller på med musik. Men inte bara. Efter en tids uppehåll från studierna är hon åter på universitetet. Jag pluggar Critical Global Studies, film och psykologi. Sedan gör jag musik. Erika Persson stoppas, får inte svara på frågan om kärleken. Erika berättar att när hon inte bor på universitetet så bor hon hemma hos mamma Gunilla. Men hon har ingen partner, som hon vill berätta om i alla fall. Är du singel? HMM. Jag har blivit ombedd att hålla tyst om det. Men jag är singel. Hur får man dig på fall då? Genom att vara äkta, genuin, öppen för känslomässig kontakt och att ha jobbat med sitt inre själv. Väldigt viktigt att du känner dig själv först och inte lägger allt det ansvaret på den andra. Sådan mor, sådan dotter som man brukar säga.